Vänta. Det här nu. Är en sång. Vänta, nej, tyst. Nu. Okej, det här är... Vänta. Vänta. Nu. Okej. Filmar nu? Yes, nu filmar. Det här är en sång av Gary Moore and I... Och jag ska spela just för er här nu. Vad heter låten? Supernatural heter låten. Och jag ska se om jag kan den när jag föll och helt bra. Och vart är vi? Va? Vart är vi? Vi är på Pekos fyrdagsdagsfest hemma hos Gabriel Larsson som är jag. Precis. Ja. Kör igång, baby. Säg på svenska. Här är en sång av God Damn Our Kids. God Damn Our Kids. Yes. Kör igång. We'll be right back.
svårt. Vi har inte hur mycket tid som helst. Vad sa du? Vi har inte hur mycket tid som helst. Signaturmelodi, för er som inte vet, alltså den melodi som representerar den som spelar. Ja, och här kommer, vadå? En låt. En jävligt bra låt. Vad heter den? Set up for love. Vem som har gjort den? Det är jag. Säger vi. Och vänta. Och alltså, för er som inte vet, så är det Nyström som filmar. Och jag har en väldigt hård mage. Och nu ska vi fortsätta med vad han nu ens sa. Vänta. Han stämmer alltså i tören för att det ska passa till låten. Vänta, chilla. Det är chill nation. Skynda dig nu fan. Skynda. Sluta.